svar på interpellation 447 av Lars Bäckman, Moderaterna, angående dumpade gifttunnor i Östersjön. Ordet går först till miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Lars Bäckman har frågat mig om jag anser att det är viktigt att gifttunnorna tas upp ur Östersjön och vilka regeringsuppdrag jag är beredd att ge till ansvariga myndigheter för att påbörja arbetet. Vidare har frågat Lars Bäckman mig om regeringen i regeringsbrev har instruerat ansvariga myndigheter att påbörja arbetet med att ta upp de identifierade gifttunnorna inför 2021. Slutligen frågar han mig vad regeringens bedömning är att det kommer att kosta att ta upp gifttunnorna och vilken budget regeringen har avsatt för detta 2021. Sanering av miljögifter både på land och till havs är en prioriterad fråga för regeringen och stora satsningar har gjorts de senaste åren för att öka takten i saneringsarbetet. Jag vill dock betona att det i första hand är den som bedrivit verksamheten och orsakat föroreningen som ska betala när ett förorenat område behöver åtgärdas. I vissa fall kan det också vara fastighetsägaren som ska betala och ibland kan ansvaret delas. Saneringsanslaget och de statliga bidragen finns till för att mycket förorenade områden ska bli sanerade om det inte finns någon som kan hållas ansvarig för kostnaderna. Saneringsanslaget har aldrig varit så stort som det är nu. För år 2021 uppgår saneringsanslaget till över 1,1 miljarder kronor efter att regeringen tillför anslaget ytterligare 350 miljoner kronor i budgetpropositionen för 2021 för att minska spridningen av miljögifter till havs och natur. Det finns över 1100 förorenade områden runt om i Sverige som utgör en mycket stor risk för människors hälsa och miljö, det vill säga riskklass 1. Detta är alltså samma riskklass som de dumpade gifttunnorna. Därutöver vet vi inte hur många förorenade sedimentområden som finns i Sveriges hav och vatten. Regeringen har därför gett flera myndigheter i uppdrag att under 2019-2023 arbeta för bättre kunskap om förorenade sediment. Detta förväntas också ge bättre kunskap om föroreningssituationen i Östersjön och vad gäller de dumpade gifttunnorna. En grundprincip är att de förorenade områden som utgör störst risk för människors hälsa och miljö måste åtgärdas först. Naturvårdsverket har därför tagit fram en nationell plan för fördelning av medel för att se till att efterbehandlingsåtgärder genomförs vid de mest prioriterade områdena och för att anslaget ska kunna användas så effektivt som möjligt. Jag delar Lars Bäckmans oro vad gäller föroreningssituationen i Sundsvallsbukten. Industrierna i området har under många år släppt ut stora mängder kvicksilver i havet. Kvicksilvret finns tillsammans med bland annat höga halter av dioxiner, PAH och tungmetaller i höga koncentrationer i fiberbankar i anslutning till de stora industrierna. Därutöver har vi också de dumpade gifttunnorna där ännu alltså endast en bråkdel har identifierats. Jag vill dock klargöra några viktiga aspekter. Undersökningar måste genomföras innan det kan bli tal om när eller hur gifttunnorna ska åtgärdas. Det är en utgångspunkt för allt saneringsarbete. Innan undersökningarna är gjorda går det inte heller att uppskatta kostnader för åtgärden. För att statligt bidrag ska kunna bli aktuellt ska det inte finnas någon som kan hållas ansvarig för kostnaderna. I och med att ansvarsfrågan fortfarande utreds har inte någon ansökan inkommit till Naturvårdsverket om bidrag för att kunna ta upp tunnorna. Även om jag tycker att frågan är minst lika angelägen som Lars Bäckman så måste undersökningarna, prioriteringsprocessen och ansvarsutredningen ha sin gång. Det är dessutom upp till ansvariga myndigheter att bedöma vilka områden som är mest prioriterade. Både för att vi ska kunna åtgärda de områden med störst risker först och för att vi ska använda de skattemedel som har avsatts för sanering på ett effektivt sätt. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack statsrådet för svaret. Fru talman, det här är alltså miljöpolitik på riktigt som dagens interpellation handlar om. Det handlar om någonting av det giftigaste, giftigaste, giftigaste som finns, kvicksilver. Det handlar om en närmast tragedi där det ligger tunnor i betong som vittrar sönder. Varje minut som jag och miljöministern och klimatministern står här och tillika vice statsministern i en svensk regering så vittrar tunnorna sönder. Man kan tycka, fru talman, att man skulle ha fått ett lite bättre svar. Därför att rent vatten borde vara varje miljö- och klimatministers viktigaste fråga. Rent vatten borde vara den här regeringens prioritet.
Och då kan man tycka att det är lite märkligt att statsrådet i sitt första inlägg här nu hänvisar till åratal av utredningar som ska göras, samtidigt då som de här gifttunnorna ligger och vittrar sönder. Och det var ju så att för några decennier sedan så var det märkligt nog fullt lagligt att dumpa tunnor med farligt avfall ute på öppet vatten. Det här skedde alltså med myndigheternas goda minne. Precis som statsrådet beskriver så fanns det en verksamhet i Sundsvall där man då tillverkade olika saker och sen så åkte man ut och dumpade. Och det farliga här är ju alltså att vi vet inte var 20 000 tunnor befinner sig med 10 ton kvicksilver i sig. Det har pågått en utredning i många, många år. Jag tror att de är uppe i 14 eller 15 år nu att försöka utkräva ett ansvar. En av juristerna på Länsstyrelsen konstaterar i en tidningsartikel i Expressen: det kan upplevas som ett moment 22 med svårigheter hela tiden. Ett moment 22 med svårigheter hela tiden. Det är klart, i det fallet så kan man ju då tänka sig att utredningarna fortsätter i 14 år till. Eller, vilket jag och Moderaterna förordar, man måste alltså ta upp eller isolera de här gifttunnorna med 10 ton kvicksilver i sig, dumpade mellan Sundsvall och Gotland. Dessutom finns det en problematik till också. Det pågår ju väldigt mycket idéer om att man ska bygga ut vindkraft efter kusten i Gävleborg till exempel. Man kan inte ens föreställa sig den miljökatastrof som det skulle innebära om man börjar med havsbaserad vindkraft i områden med 10 ton kvicksilver, dumpade gifttunnor i betong. Det skulle kunna bli Sveriges största miljökatastrof genom alla tider, fru talman. Och så kan vi inte ha det. Det man önskar är alltså att regeringen handlingskraftigt konstaterar att det finns 10 ton kvicksilver dumpade mellan Sundsvall och Gotland. 10 ton kvicksilver dumpade mellan Sundsvall och Gotland. Det man hade önskat är att regeringen tar krafttag, instruerar sina myndigheter: ett, identifiera dessa gifttunnor så vi vet var de befinner sig. 2, avsätta resurser för att ta upp dem. Sen efter det, fru talman, så finns ju alla möjligheter att utreda kostnadsansvaret om det är på det sättet. Men vi måste ju åtgärda Sveriges största miljöproblem, ett av de största i alla fall, ett av de som kan orsaka mest skada av Östersjön. För det vore ju en katastrof om 10 ton kvicksilver kommer ut i vattnet. Tack, fru talman. Tack så mycket, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack, fru talman. Jag välkomnar verkligen Lars Bäckmans kanske något nymånade intresse för miljöfrågor. Det är ju väldigt välkommet att det är fler än Miljöpartiet som tycker att miljöfrågan är på riktigt och att den förtjänar också att prioriteras i svensk politik. Där kan man konstatera att det har ju inte riktigt varit min bild av Moderaterna, och jag kan inte minnas att Moderaterna har kämpat emot den miljöförstöring som har skett under lång tid i Sverige. Det är ju snarare tvärtom, att den upplevelse som jag har, som jag har kämpat för bra miljöreglering i svensk politik under många år, så har ju snarare så att Moderaterna har varit på motståndarsidan. De som har varit emot en hård miljöreglering, de som har varit emot hårda miljökrav, de som har varit emot att vi prioriterar också i ekonomiska termer att faktiskt gör det som krävs för att vi ska kunna komma till rätta med de gamla miljösynder och skulder som har uppstått under många år. Jag tycker också att det är väldigt glädjande att vi nu också har satsat enormt mycket mer än vad någon tidigare regering har gjort på att få rent vatten och en bra havsmiljö, men också på att faktiskt sanera förorenade områden. Det är ju lite grann så som man säger i USA: you have to put your money where your mouth is. Det räcker inte med att bara stå i talarstolen och prata, utan man måste faktiskt också göra jobbet. Man måste se till så att man lägger pengar för att faktiskt åstadkomma sanering. Och där har ju vi från den här regeringens sida, vilket jag är väldigt stolt över, ökat anslagen både för havs- och vattenmiljöarbete, men också för sanering av förorenade områden kraftigt under vår tid i regeringsställning. Det kan man konstatera att det hände inte under Moderaternas tid i regeringsställning. Det var ingen som ökade anslagen för sanering av förorenade mark under den tiden. Så uppenbarligen var det då inte en viktig fråga för Lars Bäckmans moderater.
Det är också intressant och värt att faktiskt diskutera hur Moderaterna har agerat under den tiden när Miljöpartiet har genomfört stora kraftiga ökningar av anslagen till havs- och vattenmiljö och till sanering av förorenade områden. Har Moderaterna då, eftersom Lars Bäckman nu är så upprörd och indignerad över att inte görs tillräckligt, har Moderaterna då satsat mer pengar? Har man velat ha större satsningar? Och svara på den frågan hoppas jag att alla som lyssnar på den här debatten kan gå in och granska i Moderaternas budgetmotioner som har legat. Det är nej. Moderaterna har konsekvent under alla dessa år velat dra ner pengar på saneringsanslaget. Skulle man summera vad som hade åstadkommits om Moderaterna och Lars Bäckmans knapptryckningar i riksdagen hade gett resultat, då hade vi under de här åren lagt 1 miljard kronor mindre på sanering av förorenade områden. Och jag tycker någonstans att man måste stå för sina prioriteringar. Om Moderaterna och Lars Bäckman i budget efter budget efter budget har dragit ner på anslagen för att sanera förorenad mark, ja, men då måste man ju också stå här i talarstolen och vara ärlig med konsekvenserna av den politiken. Då kan man inte låtsas som att man skulle ha gjort mer sanering. Självklart hade man åstadkommit mindre med mindre pengar. Det hade varit fler gifttunnor runt om Sverige som inte hade tagits upp om Moderaterna hade fått bestämma. Och tyvärr så har ju Moderaterna fått bestämma över budgeten vid två tillfällen. 2014, när man tillsammans med allianspartierna röstade igenom en budget. Och 2018, när man tillsammans med Sverigedemokraterna röstade igenom en budget. Och vid båda de tillfällena så blev resultatet att man gjorde mindre. Man drog ner på pengarna till sanering och prioriterade istället skattesänkningar. Det får ju vara Moderaternas prioritering, men då måste ju också Lars Bäckman ta ansvar för det när han står här i talarstolen. Han kan inte låtsas som att Moderaterna vill göra mer än regeringen när vi konkret, gång efter gång efter gång, har sett att Moderaterna vill göra mindre. Jag tycker också att det är viktigt att vi håller fast vid några grundläggande principer i miljöarbetet. En sån princip är att förorenaren ska betala. Har man släppt ut miljögifter, ja, då ska man också faktiskt ta hand om kostnaden och ta hand om det miljöproblem man har orsakat. Nu pågår det domstolsarbete för att faktiskt få fast den som har gjort utsläppen och få den att betala. Tycker Lars Bäckman att den som har släppt ut de här gifterna ska stå fri från ansvaret? Tack mycket. Tack för det. Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. I 4 minuter så stod nu Per Bolund och pratade om allt annat än vad den här interpellationen handlar om. Om allt annat än den fråga som jag har ställt till statsrådet. Nämligen, hur ska 10 ton kvicksilver komma upp ur Östersjön? Och jag förstår att Per Bolund inte vill prata om det. Därför att jag förstår att Miljöpartiet skäms när man har suttit i en regering sedan 2014. Det var till och med så att företrädaren för Per Bolund stod här och sa att vi bildade till och med Miljöpartiet för att vi ville rena vatten. Och så har man suttit sig i regeringen. Och vad har man då ägnat sina år åt? Jo, man har ägnat åt subventionerade elcyklar. Det hjälper inga kvicksilver. Man tänker införa en skatt på kläder. Det hjälper inga kvicksilver. Man har infört en meningslös skatt ur miljösynpunkt. Skatt på plastpåsar. Det hjälper ingen kvicksilver. Och listan kan göras hur lång som helst. Men jag ska ge Per Bolund rätt på en sak. Jag är besviken på Centerpartiet som i den borgerliga regeringen hade ansvar för den här frågan. Självklart borde även Centerpartiet ha gjort mer i den här frågan. Absolut. Så det vill jag ge Per Bolund rätt på. När det gäller budgeten så hoppas jag att alla som ser den här debatten går in och läser Moderaternas budget. Vi har alltså avsatt mer pengar i regeringen för att rena vatten. Det är för att vi tar miljöfrågan på riktigt. Vi står här och debatterar miljöfrågor som är på riktigt. Hur är då verkligheten, fru talman? Jo, verkligheten är alltså att det finns 23 000 tunnor dumpade mellan Sundsvall och Gotland som innehåller 10 ton kvicksilver. Verkligheten är att man alltså inte vet var de här tunnorna finns. Verkligheten är att när man har gjort geologiska undersökningar på de man har funnit, så konstaterar man att betongblandningen har börjat vittra sönder. Betongblandningen har börjat vittra sönder. Så varje sekund, varje minut, varje timme, varje dag, varje vecka, varje månad och tyvärr, fru talman, varje år som Miljöpartiet och regeringen har ansvaret, så händer ingenting. I svaret som statsrådet stod och läste upp så pratar man om undersökningar som ska pågå mellan 2019 och 2023. Lämpligt nog året efter valet. Men fru talman, problemet är välkänt. Och det är väl precis som den ansvariga personen på Länsstyrelsen säger ganska uppgivet till Expressen. Det kan upplevas som ett moment 22.
med svårigheter hela tiden. Och det är klart, så blir det väl när man har en miljö- och klimatminister som hade chansen att komma hit i kammaren idag och sätta ner foten och skicka en tydlig signal till myndigheter och andra. Självklart så ska vi ta upp 10 ton kvicksilver ur Östersjön. Det här är en av Sveriges värsta tickande miljöbomber. Tyvärr tillsammans med andra områden. Det är precis som miljö- och klimatministern säger i svaret. Det finns fler förorenade områden i Sverige. Men då kan ju inte lösningen vara att man inte gör någonting. Jag har googlat inför den här debatten. Jag har försökt hitta några debattartiklar från någon miljöpartist som tar den här frågan på allvar och gör någonting. Men det är svårt att hitta. Men däremot hittar man ju andra saker Miljöpartiet är engagerade i. Till exempel plastpåsar. Den här frågan, miljöfrågor, är alldeles för viktig för att ägnas åt symbolpolitik. Utan jag tror faktiskt de som bor i Sverige förväntar sig att en regering löser frågor som är viktiga för de som bor i Sverige. Så jag skulle vilja veta, Per Bolund, när kommer ni att agera i den här frågan? Tack, fru talman. Tack så mycket, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag hade hoppats på att vi skulle kunna enas om att den här frågan är för viktig för att hålla på och raljera och försöka förvirra debatten. Att stå som Lars Bäckman och låtsas som att insatser på ett område gör att man inte kan göra insatser på ett annat område, det är ju bara nonsens. Självklart så har ju Miljöpartiet de högsta ambitionerna i svensk politik när det gäller att åtgärda alla våra miljöproblem. Och det gäller både sanering av förorenad mark, där vi ju tyvärr inte har stöd från Moderaterna i det arbetet. Men det gäller ju också de övriga miljöproblemen som vi vet, inte minst när det gäller rent hav och vår havsmiljö. Och när vi ser att plastföroreningarna och mikroplasterna i våra hav ökar, när vi ser hur det kommer varningar om att det kan vara mer plast än fisk i havet om några årtionden om vi inte vänder den här utvecklingen, ja, då tar vi det på allvar och då agerar vi efter det. Medan Moderaterna står vid sidlinjen och skriker och kämpar emot alla miljöreformer som kommer fram. Och det är ju såklart Moderaternas val, men man kan ju inte då stå i talarstolen och sen vara indignerad och låtsas som att man vill göra mer när man gång på gång visar att man vill göra mindre. Och det är ju Moderaterna som var ansvariga för den ekonomiska politiken under alliansens 8 år vid makten. Det är Moderaterna som är ansvariga för sina budgetmotioner som man lägger i den här riksdagen. Och när man röstar emot regeringens budget som innehåller ökade satsningar på saneringsanslag så får man ta ansvaret för det också när man står i talarstolen. Vi är väldigt stolta över det arbete som har gjorts och vi har åstadkommit väldigt mycket. Mer än någon annan regering när det gäller i princip alla miljöområden. Och det gäller även när det gäller sanering av förorenad mark. Hittills så har vi slutfört åtgärder på över 2700 objekt runt om i landet. Varav några av dem också har finansierat just helt och delvis av staten. Just på grund av att vi också har ökat pengarna rejält och kraftigt till att kunna just sanera förorenade områden. När vi fick ta över makten så var det här ett lågt prioriterat område med alldeles för lite resurser. Nu har vi ökat anslagen till över 1 miljard kronor varje år för att kunna sanera förorenad mark. Och det är klart att det gör skillnad. Det gör att vi nu kan sanera mark intakt som aldrig någonsin har gjorts. Och det är jag stolt över. Och därför också blir jag ganska upprörd när jag hör Lars Bäckmans antydningar. Som ju är helt verklighetsfrånvända och har någonting med verkligheten att göra överhuvudtaget. Att säga att vi inte gör någonting när vi gör mer än någon regering någonsin har gjort, det är ju ren förfalskning av verkligheten och det tycker jag att en riksdagsledamot skulle hålla sig för god för. Jag tycker också att Lars Bäckmans fråga väcker en väldigt intressant diskussion, det vill säga vem ska avgöra var man ska göra saneringar först? Vad är mest prioriterat och vad kommer längre ner på listan? Man kan ju antingen ha en ordning där högröstade riksdagsledamöter ska stå i riksdags talarstol och bestämma att ja, men just utanför min sommarstuga, mitt område som jag bryr mig om, mitt havsområde som jag älskar, där är det viktigaste av allt att göra insatser. Jag driver en politik där jag vill att vi ska sanera alla områden i hela Sverige. Vi ska göra upp och komma till rätta med den miljöskuld som vi har arbetat upp under lång tid i Sverige. Men det ska ju göras i tur och ordning. Och där ska vi också lyssna till de experter som har bäst kunskaper kring var är miljögifterna allra mest farliga, var utgör de störst risk för hälsa och för miljö. Och jag tycker att det är en bra ordning. Vi prioriterar att lägga mer och mer resurser för varje år på att sanera. Det ger mer och mer möjligheter till våra myndigheter att avgöra hur man ska använda de här pengarna och att lägga pengarna där de gör mest nytta.
Men Lars Bäckman tycker att han har upptäckt en miljöskuld som han tycker är engagerande och viktig. Och då ska den gå före alla andra. Då får jag fråga Lars Bäckman, varför tycker du att den miljöskuld som du då har upptäckt och plötsligt intresserar dig för, varför är den viktigare än de andra 348 riksdagsledamöterna som sitter här i kammaren och som också har områden som de älskar och som de gillar och som de vill värna? Är det inte bättre, Lars Bäckman, att låta våra myndigheter som har expertisen faktiskt avgöra vilka miljösynder som ska åtgärdas först? Tack så mycket, Lars Bäckman, Moderaterna, slutreplik, varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag ska påminna igen då till miljö- och klimatministern. Det är alltså så att Moderaterna avsätter mer pengar än den här regeringen. Därför att i den här frågan krävs det faktiskt pengar. Man kan inte ta upp 10 ton kvicksilver ur vattnet utan pengar. Men fru talman, Miljöpartiet har inte visat något engagemang för rent vatten. Det är ju sanningen. Sanningen är, fru talman, att man har ägnat sig åt subventionerade elcyklar, skatt på plastpåsar, skatt på kläder, skatt på elektronik, jag vet inte vad man, allt man ska beskatta. Men i miljöfrågor har man inte visat något engagemang. Tyvärr. Jag kan beklaga det. Det är för att svaret kan ju aldrig vara, det finns så många förorenade områden i Sverige så vi gör ingenting. Det kan ju inte vara svaret på frågan, fru talman. När statsrådet står här och säger, varför skulle 10 ton kvicksilver i Östersjön vara viktigast? Det är den frågan som ställdes till mig. Ja, jag får väl be då att statsrådet, som faktiskt är miljö- och klimatminister i Sverige, läser på lite om kvicksilver. Läs på hur mycket 1 gram dödar. Här pratar vi om 10 ton kvicksilver. Men det är helt korrekt som miljö- och klimatministern säger. Det behöver saneras mycket, mycket mer i Sverige. Men det är kanske det vi då ska visa lite engagemang över. Det är kanske det som vi tillsammans i den här riksdagen ska kämpa för. Rent vatten och ren luft. Och inte införa meningslösa symbolskatter som skatt på plastpåsar. Det är ju förskräckligt att det finns betongtunnor som ligger och vittrar sönder. Som under den här 20 minuter långa debatten där statsrådet har ägnat all sin tid att prata om Moderaternas politik istället för att prata om hur gifttunnorna ska komma upp, för de vittrar sönder. Detta är en miljöskuld. Detta måste lösas, fru talman. Och jag hoppas verkligen, och jag kommer att komma tillbaka i många interpellationer i den här frågan, därför att vi måste få rent vatten. Tack, fru talman. Tack för det. Miljö- och klimatminister Per Bolund, slutanförande, varsågod. Ja, men det sista uttalandet, fru talman, det tackar jag för och jag hoppas verkligen det, för att är det någonting som vi behöver så är det mer miljödebatt och miljödiskussion. Och då får jag också en chans att återigen gång på gång visa att med Miljöpartiet regering så satsas det mera på alla miljöområden än det har gjort under någon regering. Kopiöst mycket mera än när Lars Bäckmans Moderaterna var de som utformade den ekonomiska politiken. Till skillnad från Lars Bäckman så är jag biolog och har läst ekotoxikologi, så jag tycker kanske att tonläget ska vara lite respektfullt i den här debatten. Och jag tycker också att Lars Bäckman ska ha respekt för att det finns 1100 förorenade områden som har lika stora risker för hälsa och miljö som de gifttunnor som Lars Bäckman har upptäckt. Och jag tycker att det är ansvarslöst av en moderat riksdagsledamot att stå här och låtsas som att Miljöpartiet inte har något engagemang. Jag tror att vem som helst som ser den här debatten kan gå in och se hur Miljöpartiet har engagerat sig för havsmiljön, arrangerat globala miljökonferenser, satsat mer resurser på sanering och åtgärder för havsmiljön än någon tidigare regering. Och det visar ju på vilken nivå Lars Bäckman väljer att lägga den här debatten på. Och jag tycker att det är ganska sorgligt, måste jag säga, fru talman. Jag tycker också att vi kan konstatera att med Moderaternas politik så hade många, många färre av de här 1100 förorenade områdena kunnat åtgärdas. För att Moderaterna konsekvent i budget efter budget efter budget har dragit ner på saneringsanslagen. Och Lars Bäckman har ett ansvar att faktiskt ta ansvar för den politik som Moderaterna bedriver. Det vill säga att det blir mindre miljöarbete med Moderaternas politik. Det blir mindre sanerade områden. Det blir flera gifttunnor som kommer att läcka och Moderaterna får bestämma. Och det tycker jag att de som lyssnar på den här debatten också har skäl att lyssna på. Miljöpartiet tar förorening och miljöfrågorna på det allvar som de förtjänar. Och det gör att vi lägger mer resurser och att vi nu också har en möjlighet att åtgärda den här saneringen. Men vi tycker också att det är en viktig princip att den som förorenar faktiskt ska bära det ekonomiska ansvaret för föroreningarna. Och vi tycker att experterna, det vill säga våra myndigheter, ska avgöra var vi ska göra insatserna först och inte riksdagsledamöter i Sveriges riksdag. Tack. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 447 av Lars Bäckman, Moderaterna, angående dumpade gifttunnor i Östersjön.